Hej! Vilket fint väder vi har. Jag tror att det här kommer bli en bra dag. Låt mig ta fram din kalender så ska vi se vad som ska göras idag. Oj, jag ser att du har saker planerade under hela dagen. Då ska vi se var du börjar din morgon. Först har du ett möte med... Vänta, jag märker att du har svårt att se vad jag visar. Låt mig analysera dina symptom. Min analys visar att din synupplevelse kan vara ett tecken på att du har multipel skleros, även förkortat MS. Problem med synen är ett av de symptom som kan uppstå. Låt mig berätta lite kort om vad MS är. MS är en sjukdom som vanligtvis drabbar vuxna människor som är mellan 20 och 40 år gamla, och 2/3 av alla som drabbas är kvinnor. MS är den vanligaste orsaken till funktionsnedsättning hos unga vuxna. I Sverige har cirka 18 till 20 000 människor MS, och förekomsten i Sverige är en av de högsta i världen. Trots intensiv forskning är det inte helt klarlagt vad som ligger bakom. Man vet att både arv och miljö spelar roll för utvecklingen av MS. I min simulering kan jag visa dig vad som händer i kroppen när man har MS. Häng med! Vid MS är de vita blodkropparna engagerade. Låt oss därför börja vår simulering i ett blodkärl. Blodet innehåller både röda och vita blodkroppar som har flera viktiga funktioner i kroppen. De vita blodkropparna utgör kroppens immunförsvar. Titta! Där kommer 3 vita blodkroppar, en T-cell och B-cell samt en makrofag som är en del av människans immunförsvar. De har som huvuduppgift att skydda kroppen från främmande ämnen, till exempel virus och bakterier. Immunförsvarets celler är experter på att identifiera och stoppa dessa från att bland annat leda till infektion. Cellerna bekämpar även befintliga infektioner och angrepp som sker i kroppen och kan hindra dem från att skada oss. Först aktiveras B-cellen av något främmande ämne. B-cellen aktiverar i sin tur T-cellen och makrofagen. Vid MS aktiveras immunförsvarets celler felaktigt till att angripa vävnad i hjärnan. Vi ska åka vidare till hjärnan och se vad som händer härnäst. Du är nu inne i hjärnan och det centrala nervsystemet som förkortas CNS. Härifrån sänds alla signaler som styr vår kropp, så kallade nervsignaler. Nervsignalerna leds via nervcellens, neuronets, trådliknande förgreningar vidare ut i kroppen som gör att nervsignalen når fram till rätt ställe så snabbt som möjligt. Nervtrådarna har ett skyddande fettlager, myelin, som fungerar som isolering för nervimpulsen. Om man skulle säga att nervtrådarna är elkablar så är myelinet plasten kring kabeln. Här kommer de aktiverade cellerna som vi tidigare såg i blodkärlet. Vid MS så attackerar dessa celler myelinet som då bryts ner, vilket i sin tur ger upphov till de symptom som visar sig. Cellerna attackerar nervtrådarna eftersom de felaktigt tror att myelinet är skadligt för kroppen. När myelinet är helt så skickas nervimpulsen snabbt och effektivt till exempel armar och ben. Men när myelinet är skadat så fastnar den på vägen eller når endast fram stötvis. Det är detta som gör att en person i MS kan utveckla vissa typer av funktionsnedsättningar. Ett exempel på detta är trötthet. Man kan uppleva att man inte orkar anstränga sig lika mycket som vanligt. Sedan har vi också skakningar. De kan ske i olika kroppsdelar, till exempel i händerna som vi ser här. Sjukdomen MS kan ge väldigt individuella symptom. Starka som svaga och ibland inga alls. Vilka symptom man får beror på vilken nerv som skadats och vilken signal som inte når fram dit den ska. Människor som lever med MS kan därför ha väldigt olika symptom som leder till att vardagen verkligen kan bli en utmaning.
Som tur är finns det en rad olika bromsmediciner mot MS som på olika sätt förhindrar att nervskadorna blir mer omfattande och leder till funktionsnedsättning. Intensiv forskning kring nya mediciner pågår och många riktar sig mot T- och B-cellerna som har en central roll för utveckling av MS. Tack för att du har lyssnat. Jag hoppas att du nu känner att du vet mer om MS. Det som kan kännas som vardag för andra kan ses som utmaningar för personer med MS. Det är därför viktigt med ökad förståelse och fortsatt forskning så att vi kan hjälpa alla som har MS till ett så bra liv som möjligt. Jag avslutar nu simulationen så flyger vi tillbaka till verkligheten igen.